Kul upp och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute för att det är oss helt enkelt. I de här jultiderna så ska jag spela in en ny video på YouTube helt enkelt. Och det är faktiskt Kinder Surprise nu julägg helt enkelt. Så här. Och det ska vara med någon surprise och inne helt enkelt. Så den här kostade 16 spänn i sånt här ägg. Ja, så att öppnar vi det. Tar vi ett smakprost av den här chokladen. Kinder är så gott faktiskt. Oj. Undrar vad som finns här inne i. Julsak misstänker jag. Ska vi säga. Här om man ska göra något sånt. Ja. Nu ska vi säga nu. Vi ska bygga ihop den här tänker jag mig. På något konstigt sätt. Det är lite spännande så den här kommer bli faktiskt. Alltså jag vet inte fan hon ska vara på riktigt alltså. Den ska i. Så här. Alltså hur fast jag tänker om det på den här. Alltså jag får inte ens i den här. Jaha, nu. Jag är så dum, jag tryckte den till den hårt. En liten här. Jag antar det är en liten typ. Det är någonting med hjulen gör helt enkelt. Lite fin sak. Och sen så kan man kunna. Ska denna vara här på för att kunna rita. Jaja, han fick en sån här till också. Så att, ja. Fin liten Kinderägg surprise ägg jul. Jag hoppas att ni gillar en video där jag testade det. Så hörs och syns i nästa video. Hejdå.